För alla som abonnerar, ser på filmerna, det är artigt. Så nu ska jag gå en tur bortöver här. Det är grymt, svamp och kämsa över. Jag kan gå ner här. Här är inte så mycket folk heller. Så jag kan gå. Nu satt mig vad jag kallt att vara så. Thank you.
need to just move back here. Ja genau, ich träume nur noch Häuser bringen, schon mal viele Meter so. Typisch. Verbiet. Dans ce qu'on chante, dans ce qu'on... Ich
good in the full skin. Yeah, I got all the food in the food. Feel the bite in here, so. I don't think it's resist. Det har jag aldrig funnit för. Det är damaskor. Och kjola. Och så är det ridningsskyddad. Brandridning. Åh, snusar det. Utrolig kaldt. Skikkelig kaldt.
Ouais. J'ai oublié. Thank you very much. Slow off. See you in a minute there. That's so human. Oh, that's so good. Where are you? What for? Ta-da. Can you go away, mama? Hello. I don't want to believe. They know the creepy. It's on the El santo, kos, oj, vad är det nu? Det är för någonting. Kos. Dollar.
called the this rough bridge or something. Jungle. Jeg tenkte jeg skulle prøve å få til å filme mossen hver dag. Her, wow. Her det mye bilder av. Har vi rett her da? Så er det jo. Har hentet et prosjekt for gjennomføring. Bygningsvalg. Som det gjennomføring til rett og rett her. 2017. Folkens, jeg velger å bare slå av, men jeg tenkte jeg skulle prøve å få til å... Prøve å få til å... Det er noe som helst å kjøre i seien. Få til å filme nesten hver dag. Det er jo... Det har jo vært bra med kat og rømme. Ikke så enkelt å finne plasser, men her nå, film det. Men vi får til, så det blir litt kaldt, så jeg bare velger å avslutte. Men si ha det, folkens. Ha det bra.